blir molnigt. Andra sa det borde ju synas. Gott nytt år, baby. Den stora finalen part 2. Jag tror att det part 2 kan jag kalla det. What up, boy? Vad ska jag lova? Jag ska göra bättre nästa. Jag tänkte vi skjuta vår raket nu, för nu börjar vi fan på mamma. Wow! 7 på 100! Ja.